Vi glæder os rigtig meget til morgen, hvor vi er klar til at skyde Service Co, Skandinaviens største rejselederskole, i gang. Vi skal jo være hernede i Pineda de Mar på det her fantastiske hotel, Aqua Hotel Promenade. Dog måske, som I kan fornemme, så er der måske en lille smule for roligt til vores smag. Och därför... Vänta lite nu. Det han menar alltså är att det är lite för lugnt här på hotellet i Pineda de Mar just nu. Men det kommer att bli ändring på. Från och med imorgon så kommer alla ni från Sverige, Danmark, Finland och Norge att komma hit och sätta er prägel på vår tillvaro med all er härliga energi och starka färger. Det längtar vi efter. Når I nu pakker, så husk at pakke passende klæder til hårdt skolearbejde, til aktive timer på stranden, og selvfølgelig også festlige klæder. Dog husk lige at tage en varm trøje med. Det kan blive en lille smule køligt hernede. Ja, det stämmer. Men en sista sak som jag också vill att ni kommer ihåg att packa i er stora resväska, det är att ni har plats till alla de stora upplevelser som vi lovar att ni kommer att få med er härifrån. Från Service Co, Skandinaviens största reseledarskola. Ses!